Hej! Vad kul att du vill vara med i Forskar Grand Prix, tävlingen där du ska berätta om din forskning på 4 minuter. Här kommer några snabba tips till dig som ska vara med i en deltävling eller skicka in din presentation på webben. En Forskar Grand Prix-tävling går till så här. Alla deltagare får 4 minuter var på sig att berätta om sin forskning. Efter varje presentation ger juryn feedback och poäng utifrån 3 kriterier: forskning, förståelse och framförande. Efter att alla tävlande har framfört sina bidrag görs en snabbrepris där var och en får 30 sekunder på sig att påminna publiken om vad de pratat om. Då röstar också publiken. Efter att juryns och publikens poäng har lagts ihop och viktats vet vi vem som har vunnit Forskar Grand Prix. För dig som skickar in ditt bidrag på webben, när du skickar in ditt bidrag vill vi att det ska se ut precis så här. Filma dig själv rakt upp och ner, kanske framför en skärm om du skulle behöva det. Men vi vill se presentationen som om du skulle köra den live framför publik. En enkel filmning med mobiltelefon funkar alldeles utmärkt. Det gör ingenting om du kommer av dig eller om du inte kan din presentation helt perfekt. Om du går vidare så kommer du få massor av tips om hur du kan finslipa presentationen. En Forskar Grand Prix-presentation får vara max 4 minuter lång. Om du går över tiden så hörs en signal och du måste sluta precis där du var i presentationen. Du kommer såklart inte att hinna berätta allt om din forskning och det är inte heller meningen. Du ska välja ut de bästa och mest intressanta bitarna så att vi blir sugna på att höra mer. Ett tips är att göra ett ordentligt manus för din presentation. För då vet du precis hur lång tid allting tar och det är också lättare att gå in och ändra när det behövs. Tänk på att ta hänsyn till kriterierna som juryn bedömer efter. Forskning, förståelse och framförande. Forskar Grand Prix handlar om vem som är bäst på att berätta om sin forskning, inte själva forskningen i sig. Men vi vill gärna veta vad just du har gjort. Och det innebär att vi måste förstå din frågeställning, vilka metoder du har använt och vad du har kommit fram till för resultat. Om du inte har några resultat än, så går det bra att beskriva vad du tänker dig att du ska komma fram till. Förståelse handlar bland annat om hur du använder språket i din presentation. Lyckas du förklara på ett målande sätt? Använder du ord som är lätta eller svåra att förstå? Man tittar också på strukturen i din presentation. Finns det ett naturligt berättande där en sak bygger på en annan till exempel? Framförande handlar om hur väl du lyckas skapa dynamik i din presentation genom att variera tempo, kroppsspråk eller röst. Hur väl lyckas du engagera publiken i det du pratar om? Och hur väl använder du eventuella hjälpmedel som till exempel föremål eller presentationsverktyg? Sätt igång och jobba med din presentation nu! Vill du ha mer tips och inspiration så kolla gärna in de andra filmerna här på forskargrandprix.se. Och håll även utkik efter webbinarierna som annonseras här på hemsidan. För i dem kommer du få konkret hjälp att arbeta fram ett utkast till din presentation. Alltså vi måste ju vara ärliga här. Ja, det kommer bli en del jobb. Men det kommer vara sjukt roligt och utvecklande att göra det här. Kanske upptäcker du nya sidor hos dig själv. Och även om du inte går vidare till finalen så har du en kort presentation av din forskning som du har användning för i en massa andra sammanhang. Lycka till nu!